jag har tänkt så här väldigt länge, att det är självklart att man som historielärare måste vara duktig på Wikipedia och förstå hur det funkar. För att det är den viktigaste källan till historisk kunskap för de allra flesta. Alltså om man ska kolla upp en historisk händelse så kollar jag alla Wikipedia. Och de som påstår något annat ljuger än ett. Vad vi har gjort nu i det här projektet är att vi har fått jobba tillsammans med flera lärare som är intresserade av att testa hur det fungerar att med sina elever skriva på Wikipedia. Som ett sätt att lära sig om Wikipedia, som ett sätt att lära sig att hantera information, att söka information. Och samtidigt så har vi gjort det med fokus på den lokala närmiljön inom ramen för historieämnet. Eftersom Wikipedia är helt transparent så kan man hela tiden följa elevernas bidrag. Och det är så vi har kunnat se tillsammans med lärarna vad gör eleverna för inlägg, vad möter de på för eventuellt motstånd eller beröm. Allt det är synligt för oss som sitter och följer det. Och det är ju ett otroligt stöd för att kunna jobba pedagogiskt och kunna ge också återkoppling till eleverna. Att jag såg att ni har diskuterat det här, vad bra det verkar gå. Eleverna började i biblioteket mycket att komma hit, och det finns en väldigt fin Stockholmshylla här med mycket Stockholms historia och så, en hel del av Västerort och så. Och sen så har de ju sökt på nätet om vad som kan finnas ute där av artiklar och liknande saker. Det är väldigt roligt när man får lägga in någonting liksom. Och det liksom inte blir avskuret eller borttaget. Så jag har nog inte tänkt att det var liksom roligt att bidra på det sättet. Vi skriver om Bromma kyrka, och så har vi suttit och skrivit i våra sandlådor först på Wikipedia. Och sen så idag så klistrade vi in dem i artikeln. Och så blev vi direkt borttagna en del av Wikipedia-cheferna. De får ju mycket hårdare kritik och blir mycket liksom snabbt strukna och kritiserade på ett sätt som absolut jag aldrig skulle göra med deras texter eller så. Och det är ju ganska skönt och bra att de får det där. Och jag tycker de har tagit det väldigt bra. Jag har sett att de har varit väldigt tappra och bara, nu skrev jag jättemycket så blev allt raderat. Varför blev det det då? Och så lyckas de gå vidare istället för att bara bryta ihop och tycka att det är dåligt och sådär. Jag har fått mer respekt för Wikipedia och det här. Och liksom relevansen för det som finns där och hur hårt det prövas och liksom hur välverifierat det är och så. Och eleverna också, och de har haft kul med det också, att de får en verklighetsförankrad känsla, att det de skriver syns i verkligheten på något sätt än ett bara skolarbete som bara lärare läser. Det är väldigt vanligt att elever i gymnasieåldern uppåt redigerar Wikipedia, och vi har sett många bra exempel på det. Men då kan man ju tänka, vad kan elever som är yngre, alltså elever som är 13, som är 11, som är 10, som är 8. För dem är det för svårt att redigera Wikipedia på ett bra sätt. Så sen 2013 så finns ett uppslagsverk som heter Wikimini. Som är ett fritt uppslagsverk av barn för barn. Ungefär ålder 8-13. Så jag älskar ju sådana här projekt. Och jag tycker det är jättekul att liksom jobba. För man kan ju få in, jag tänker Wikimini kan man ju få in i undervisningen hur mycket som helst. Ja, hela projektet började med att jag fick en förfrågan från Sofia Dahlqvist på Stockholmskällan om det här projektet, min plats att samarbeta med Stockholmskällan, som består av massor med fakta från Stockholm och Wikimini. Och jag kände det här, absolut, det här vill jag vara med, och frågade min kollega Maria om hon ville vara med. Jo, det är absolut, det lät jättekul, det var en bra start på hösten här, komma igång med skrivande och sökande efter fakta och jobba med att lägga ut texter. Vi började ju först att hitta favoritplatser på skolgården. Vi gick ut och fotograferade, och sen har de skrivit, vi skrev tillsammans första gången ju. Det har väckts ett intresse, och jag hoppas att det ska skapa en stolthet för vår plats. För det börjar liksom ju ha ljus, det är bara en liten förort. Men att det finns en massa saker som de tycker om och de är stolta över. Till ganska stor del handlar ju det här projektet om att förstå vad historia är och hur historia skapas. Att historia inte är något allmängiltigt på förhand givet som bara finns där, utan att det hela tiden skapas av människor, har skapats av människor och skapas av människor. Och påverkas av sin tid och så vidare. Och att historiska källor kan vara olika saker. Det kan vara bilder, det kan vara texter.
Det kan också vara berättelser, och där kommer ju platser.se som plattform in som en väldigt viktig del. Att man där kan skriva fram sådana berättelser som inte har en plats i en historiebok, som inte har en plats i ett uppslagsverk, men som ändå är en historia om platsen. Och genom att eleverna berättar sin egen historia där eller skriver fram någon annans historia som de har intervjuat, så bidrar de till det immateriella kulturarvets bevarande genom att spara de här. Så de gör ju en riktig historisk insats, en riktig insamling som de kan bidra med till framtidens historiker.